65. 65. 65. Negacija 2. Negation 2. Negation 2. Je li prsten skup? Är ringen dyr? Är ringen dyr? Nej, kosta samo 100 euro. Nej, den kostar bara 100 euro. Nej, den kostar bara 100 euro. Ali ja imam samo 50. Men jag har bara 50. Men jag har bara 50. Jesi li već gotov? Gotova. Är du redan färdig? Är du redan färdig? Nej, još ne. Nej, inte ännu. Nej, inte ännu. Ali uskoro ću biti gotov, gotova. Men snart är jag färdig. Men snart är jag färdig. Želiš li još juhe? Vill du ha mer soppa? Vill du ha mer soppa? Nej, ne želim više. Nej, jag vill inte ha mer. Nej, jag vill inte ha mer. Ali još jedan sladoled. Men en glass till. Men en glass till. Živiš li već dugo ovdje? Har du bott här länge? Har du bott här länge? Nej, tek mjesec dana. Nej, bara en månad. Nej, bara en månad. Ali već znam puno ljudi. Men jag känner redan mycket folk. Men jag känner redan mycket folk. Putuješ li sutra kući? Åker du hem imorgon? Åker du hem imorgon? Nej, tek za weekend. Nej, först mot veckoslutet. Nej, först mot veckoslutet. Ali se vraćam već u nedjelju. Men jag kommer tillbaka redan på söndag. Men jag kommer tillbaka redan på söndag. Je li tvoja kćerka već odrasla? Är din dotter redan vuxen? Är din dotter redan vuxen? Nej, ona ima tek 17 godina. Nej, hon är bara 17 år. Nej, hon är bara 17 år. Ali već ima dečka. Men hon har redan en pojkvän. Men hon har redan en pojkvän.